Ja, men välkomna till en ny kampanj med 37. I denna kampanjen så ska vi utforska en what if-scenario där vi tänker oss att de här ACE-övningarna, Arctic Challenge Exercise, som genomförs då och då uppe i norra Sverige med nordisk deltagande och ibland även amerikanskt eller annat NATO-deltagande. Vi tänker oss att en sån övning skedde även 1980 med svenskt, finskt och norskt deltagande. Och eftersom det är en övning så kan man inte liksom bli nedskjuten eller dödad. Man kan ju naturligtvis flyga i backen och klanta sig och sådär fortfarande, men alla vapen är liksom simulerade. Men samtidigt så kommer allting generera så att säga data, så att det kommer vara vissa övningar, kommer vara liksom bland annat ikväll då. Att nu ska vi testa det här och göra på det här sättet. Och sen ser vi vad som hände och sen så gör vi på det här sättet och ser om det är någon skillnad. Och det som är den bästa, det som blir bäst då när man räknat ihop alla poäng så där, är den vinnande taktiken. Så det är liksom en taktikutvecklingsövning kan man säga. Så därför kommer ju även tackvjur vara en liksom viktig del av debriefingen och se vad liksom, vad kunde göras bättre, vad gjorde vi för fel här och så vidare. Och i kvällens övning ska vi bekämpa sjömål. Så det finns ett gäng fartyg som står stilla mitt ute på Östersjön. Så det är typ kulissfartyg eller vad man ska säga, med luftvärnsrobot och artillerisimulering. Så vi kommer uppleva det som att de skjuter riktiga robotar på oss. Och vi ska då anfalla på två olika sätt, eller på tre olika sätt egentligen. Så Viggen kommer anfalla med sjömålsrobot. Och gå in på låg höjd, skjuta sina sjömålsrobotar och sen återvända till bas. Medan ni som flyger F5 och MIG, ni kommer att anfalla med bomber från låg höjd. Och när vi har gjort det så kommer vi att ladda om och starta om. Och sen kommer vi att anfalla allihopa från hög höjd med attackraketer och se vilket av de tre metoderna var bäst. Liksom. Så därför har vi vissa, dels så räknar vi poäng och dels har vi vissa regler. Så i första anfallet så får ingen flyga högre än 100 meter efter att vi är feet wet. Så då är det liksom lägsta höjd som gäller. Och andra anfallet, då får vi inte flyga lägre än 2000 meter eller 6000 fot. För att se hur, om vi klarade oss bättre då. Och Tiger Fight slår över klättan innan start. Mother, detta är Tiger Fight på Rovakemi. Vi är klara för start. Det är fattat. Du, startar och håll koll på tiden. Jag kan hjälpa er och vad heter det, hitta rätt torn och om ni vill tappa bort er, men tiden kan jag är inte så säker på att jag har koll på. Mother, Tiger Fight kvitterar. Vi startar gruppvis nu.
Please apply till stridsledningen. Maddo lyssnar. Cesar Flight, folk tar upp sig på banan och börjar lyfta med. Jättebra. Kör vi till Tiger Flight, gå ner så att höjdmätaren visar 1000 volt under flygningen neråt. Vi går rakt söderut, kurs 207. Alla Viking, vi pushar söderut. Om ni är på lågan, följ mig. Vi följer floden ut mot havet. Maxhöjd härifrån är 400 fot. B för att era höjdmätare har ställt in på havet. Mother Urban Blue är på väg mot målet i tid. Toppen. Mother Urban Röd, grupp om 4 Viggen är på väg mot målet i tid. Jättebra. Alla Viking. Depression för den här höjden är om vi håller 500 fart och ungefär 200 höjd, då ska depression på siktet vara 060. Blå lid, vi får gira lite och öka farten. Viking, när vi bryter för anfall kommer Shura ta målet längst till vänster. Tvåan tar målet näst till vänster och så vidare så att vi inte anfaller samma mål. Tvåan tar näst till vänster. Det är en kopi. Så vi kör från gruppen till höger. Jag tar den näst till höger så går vi vänster. Jag kan se fyra partys. Ska vi gå på grupper eller skepp? Grupper! Jajamän. Om ni inte är klart får du bra måldata för första, ta bara nästa. Mother, Viking Flight, genomför anfall. Urban Blå 1, sväng höger. Caesar på, börja anfall. Två lastfält. CD1-2, CD1-1, är det ett första mål och sen återanflyttat denna? Viking 1-2, bomber iväg. CC1, bomber iväg. CC2, bomber. Viking 1, bomber iväg. Kör du rör mot sig mot Kallax. Snyggen 2, nej, som 4 är bomber iväg. Cesar Flight böjer riktning, kör på dig. 2-7-2. Tornet Viking Flight, vi ger oss in i varvet så fort vi har passerat ön framför som är under.
Jonas. Ja, Viking, samtliga ni är välkomna in för landning. Än taget. Eller roten. Eller grupp. Jag har fått att vill rapportera att vi verkar ha lite problem med våra kamouflagegeneratorer. Planen kan ibland vara lite osynliga. Så, ja. Norsk teknologi. Kallax, blå 2 av banan. Kallax, röd 1 av banan. Tack. Kallax, röd 3 av banan. Kallax, röd 2, kommer in för fort, jag går runt. Viking 1-2 följer detta. Du är en modigare man än vad jag är. Jag skulle inte våga rota och landa på mig själv. Nej, jag kommer in bakom dig, så det är lugnt. Det är inte mycket rimligare. Tone, Viking Flight är på final. Det här kommer bli intressant. Vi är 10 som ska landa till oss. Röd 4 av bara. Det kommer inte bli intressant. Det kommer bli snyggt när vi gör det i paradformation. Det och det är lite lägre än mig. Jag ska se så att tjurar landar lite högre om banan så att ni vet om det. Att köra på alla skärmen när man är först. Jag trodde att ni alla satte skärmen i... Vad är norrländsk trafikstockning här? Avvaktar svar från Urban Blå. Urban Blå är här, förlåt. Ja bra, då verkar alla vara... Ni är klara att starta. Då startar ni i den ordning ni står. Ni får startorder nu. Viking startar roteris. Du var röd och fattat. Startar IQ. Hover, Viking Flight Airborne. Ska vi bege oss direkt till målet eller ska vi invänta övrigt flyg? Jag vet inte riktigt. Spelledaren, Airfix. De kan ju flyga mot målet men de behöver ju inte ha bråttom. Viking kryperar av på gasen och inväntar er. Kom ihåg att stiga till över 6000. Förhoppningsvis borde ligga på ungefär, får se vad det är.
9000, alla Viking 9000 fort. Viking, om ni ligger över 9000 är det ingen fara. Se bara till att ni skjuter i 9000 så våra tabeller stämmer. Blå 3 låg nog i fel Vikinggrupp, tror jag. Verkar vara lead i klungan. Ja, men då var det ju bakom den här då. Så bara ett passer över målgruppen kommer att försöka göra ett anfall på de som lägger mest till öst. Blåett, mål i sikte. Ja, fri eldgivning eller? 3, blå 3 går in. Då är det ett fri målgivning. Alla Viking, vi väljer ut den norra målraden som borde ligga rakt framför mig just nu. Välj ut mål efter eget huvud, avlossa på ungefär 9000 meter, depression. Precis, så far jag påbörjar anfall. Viking 1-2, okay. Blå 2 går in. Börja ta avlossen. Kom mot Kallax. Fart 450 knop. Blå 3 går mot Kallax. Röd 4 går mot Kallax. Röd 3 går mot Kallax. Blå 1 mot Kallax. Blå 2 mot Kallax. Jäkligt bra jobbat, Viking 1-2 banan.